God morgon mina damer och herrar. Vi står på Arlanda och vi ska nu åka till Spanien. Det här är början på våra Spanien-vloggar. Ska du göra varje dag? Jag tror det. Alltså jag kanske klipper ihop dagarna lite, men let's do this. Berätta nu om din macka eller din wrap. Vad sa du? Berätta om din wrap. Det är en chicken wrap. En guacamole. Ska vi se hur det smakar? Kan ni ta och berätta att flyget blev en timme och 10 minuter försenat. Så nu kommer vi missa en massa soltimmar. Riktiga. Ja. Det känns ju lite trist, men nu är vi i alla fall på väg. Så, nu fortsätter vi med semestern. Det är taggade gänget som är på väg. Wow, vad fint. Hej, nu är vi framme i Alicante. Nu så väntar vi som sagt på vårt bagage. Och sen när vi har fått vårt bagage ska vi ta taxi till huset. Julia, hur lång tid tar det att åka till huset? 45 minuter tar det att åka till huset. Snart åker vi. Om vi får allt bagage förstås. Nu har vi fått våra väskor, så nu ska vi få skjuts, eller ta vår taxi till huset. Hej alla mina blingisar. Vi är nu framme i El Casa de Julia. Vi är framme i Julias hus nu i Spanien. Och nu ska vi ut och äta lunch och handla. Och sen så får vi se vad som händer. Det är jättefint väder, låt mig visa. Här har vi super soligt. Super fint väder, verkligen. Vi har poolen här, liksom baksidan där. Så här kan man ju sen ligga och pressa. Synd dock att det är bara 4 solsolar och vi är 6 tjejer. Ja, för vi är 6 tjejer här i Spanien, förstår ni. I huset. No. Är det outfit? No. Okej, dagens outfit på allihopa. Julia, vad har du på dig? Den här är från H&M. Läcker. Levi's. Mm. Vans. All right. Jag vet inte, det är mamma. Okej, nice. Solglasögon H&M. Nice. Någon annan? Nej. Nej. Några gräs. Nej, jag promise. Nej, men jag tänkte kommentera vad ni vill se här från Spanien. Vad man vill veta, liksom. Ställen att gå till. Where to find them boys. You know, all I go to. All I go to. All I Hej alla där hemma, vad ni gör. Just nu sitter vi på baksidan. Vi chillar vid poolen som ni ser. Vi har handlat lite grönsaker. Vi köpte tomater och sallad. Jag köpte pasta också. Vi ska chilla här, så ska vi väl köra lite pre-drinks. Sen ikväll ska vi ut och äta på någon restaurang. Det ska bli kul.
Ja, sen så var det väl inte så mycket mer att berätta. Kul att höras i alla fall. Balkongen! Ja, har lite fördrinkar i form av kava. Okej, men vi sitter i alla fall och har lite fördrink innan vi ska ut och käka middag vid Bargatan. Because it's a party. Nu när vi är ute här i Spanien tänkte vi att vi ska köra lite dagens outfit. För det brukar ändå vara ganska populärt. Det är väl lite kul att se hur man kan klä sig när man är så här på semester. Mm. Och ska ut och äta och sen på barrunda. Vad har du på dig? Jag har sneakers. Från? Valentino. Freshness. Freshness. Och så har jag kjol från Stradivarius, tror jag. Mm-hmm. Och topp från Nelly. Väska? Väska Åhléns. Jag vet inte, något märke. Jättesnyggt, hörru. Andra Julia, vad har du på dig? Jag har på mig en optionetröja från Zara. Wow. Kostymbyxor från Zara. All right. Skor från Milan. Oh shit, det vet jag. Det är bara någon random skobutik. Det är någon random skobutik. Och sen en väska från River Island. Och iPhone från Apple. Nej. Wow. Okej. Okay. Fanny. Eller Linkan. Jag har på mig skor. Köpta här. På någon random skoltid. Partyskorna. Eller partyskorna. Det är partyskorna. Sen är jag kjol från Åhléns, tror jag. Och sen right. Tröja från Zara. Smycken. Armband från Michael Kors och Edblad. Och sen har jag Julias väska från River Island, tror jag. Läckert. Sen är jag choker. Jag vet inte vad den är ifrån. Jag fick den av mamma. Mm, jättefint. Vänta, Lina, vad har du på dig? Jag har på mig en kjol. Ett linne och väska. Från? Den här är från Nelly. Ja. Den här är från Zara. Den här är från mammas garderob, jag vet inte. Och de där är från din sko. Från min sko? Ja, din sko. All right, snyggt. Innan jag börjar, vart är divided? Är det, vart är det? H&M. Okej. Okej. Hej Astrid, vad har du på dig? Jag har på mig en kjol från H&M. Och väska, H&M. Skor, Zara. Tröja, Zara. Öringen, vet jag inte. Och just det, jag också har hängen, min är från Lillian Rose. Okej. Jag har på mig en tröja från en random butik här i Spanien. Vit t-shirt från Zara. Skor som jag köpte i USA. Det är en random märke med puss. Hur fixade du den? Den har på. Och sen har jag en liten väska från Zara. Och sen har jag Michael Kors hängen som inte är så äkta. Och sen armband. Helt bra. Exakt. Jävlar vad snygg. Tack. Woo. Ja. Hej alla fina, vi sitter nu på en restaurang. Här är vår lilla by. Världens bästa, de har menyn på svenska. Ni ser, det är så här pasta med så här räkor med slut tomater. Alltså det är så här amazing. Jag tänkte ta sina tagits en marinerad med räkor, mussel, tomater och blåmusslor. För det tyckte jag är en riktig sucker för skaldjur. Så jag känner att det är gott. Det är så söt. Du är med. All right, nu har vi fått in våra mat. Här är min tagitell marinerad. Spagetti med köttfärssås. Carbonara, samma som mig. Någon vitlök och räkor. Och sen carbonara. Typiskt masken tror jag.
Ja, inte du, Julia.